När planerar du att gå i pension? Den frågan har vi från TCO ställt till tjänstemän i åldern 50-67 år. Och resultatet är tyvärr alarmerande, därför att mer än hälften säger att de vill gå före den så kallade riktåldern i pensionssystemet. Och framförallt gör de det därför att de upplever att arbetsmiljön inte funkar. Det här måste nu både politiker och arbetsgivare ta på största allvar, därför det riskerar konsekvenser i form av brist på kompetens på många arbetsplatser runt om i landet, och det riskerar ett pensionssystem som inte är hållbart. Ett längre arbetsliv måste bli både möjligt och attraktivt för många fler än idag. Läs gärna mer i TCOs senaste rapport.